Ja, hej på er goda vänner. Måndag eftermiddag. Sena oktober fortfarande. Idag ska vi göra en liten... Vi kör väl lite after work idag också. Se om vi får några abborre då. Men ja, vore ännu roligare med någon gös. Men som sagt, det är kul om det nappar någonting. Dra väl med något foto eller något litet klipp här om det händer någonting. Ha det så bra så länge. Fler, kanske lite större också. Bättre fisk. Bättre. Det är brorsan. Och motoroil. Som vanligt. Färgen för dagen. Åh, hej. Något kast till, sen ska vi fortsätta lite längre ut.